Io. Tjena, ser du. Flöjt Gustav heter jag. Jag är bisexualist. Jo. Det är väldigt härligt det tycker jag. Man har ju mycket mer att välja på då kan man säga. Jo. Fan, det är humor. Inte black comedy utan sån här annan vanlig humor. Ja, så kallad mainstream humor. Jo. Puss puss. Ursäkta. Jag verkar vara lite full. Ja. Men bara lite som tur är. Ja. Jag måste nog snart gå och nyktra till i ett annat rum. Ja. Oj. Nu snurrar det ordentligt här uppe i planethelvetet. Jag ser nästan ingenting. Det blir så här foggy on the face. Oj. Oj. Oj.